Stämningen är verkligen god här i studion. Det ska det inte vara, det ska ju gnällas. Jo, men vi mår ju bra för att vi får ur oss gnällen. Det är väl annars en fråga som vi tänkte ställa. Hur mår ni? Nej, men fråga inte oss det. För att sån lång programtid, det har vi inte. Om vi ska börja berätta hur vi mår. Åh, herregud, nej. Däremot så tänkte vi fortsätta på ett ämne som vi tog upp för några veckor sedan. Mm. Och som visade sig engagerat på att titta det oerhört. Ja. Och det är sjukvården. Vi hade så mycket gnäll så vi hann inte klart förra gången. Och vi fick faktiskt lite gnäll för vårt gnäll från vårdpersonal. Och vi vill säga direkt att det är inte er vi gnäller på. Vi är mer än tacksamma över ert fantastiska jobb. Det är systemet vi gnäller på, eller hur? Mm, och nu hoppas jag att vi är välkomna tillbaka till vårdcentralen. Ja, för att och de kommer bara smälla igen dem när jag sitter på när vi kommer. Men jag och Katrin är i stort behov av vård. Ja, det är vi verkligen. Jag kan inte rekommendera någon att leva ihop med en skådespelare. Nej. Om min man nyser, då är det soffan i 2 veckor. Det är stenhårt. Men jag vill också säga att vi hypokondriker är ju jättebra patienter. Mm. Alltså, de ska verkligen välkomna oss. För att vi vill gärna berätta om vår sjukdomshistorik. Ja. Vi håller ingenting tillbaka. Nej. Jag brukar säga så här, stick mig var ni vill. Men vi tar vid där vi slutade. Och det var i väntrummet där man sitter ganska länge. Väldigt länge. Man kommer ju aldrig in i tid. Det är märkligt. Men det är ju för att sådana som Johan är före. Ja, han är före. Ska berätta hela sin historik. Det är därför. Det sitter också en massa amatörer där. Ja, det gör ju det. Och sen så sitter man där och bläddrar i någon vi från 1986 och känner, blir jag inte sjuk nu? Då blir jag aldrig sjuk. Och till slut kommer en läkare ut och ropar. Eva? Har vi någon Eva? Om man tittar på alla andra i väntrummet och tänker, nej. Och sen inser man, nej men jag heter ju Eva i andra namn. Och då är det för sent. Ja, då har man missat den tiden. Alltså, hur man stavar sitt namn är ju helt beroende på hur de ropar upp en. Eva Katrin står det. Jag är alltså Katrin från och med nu till alla läkare. Katrin ska ni ropa, då kommer jag. Och mig får ni gärna kalla för Johan och inte Erik, som de alltid gör. Okay. Jag råkar ut för samma sak. Men sen slut får man i bästa fall komma in till en doktor. Ja! Och det är alltid samma sak. De vet mindre om mig än jag vet om dem. Just för jag det. Har ju förberett mig. Ja. Jag har googlat. Jag har tagit reda på saker om läkaren. Var de bor någonstans. Vem de är gift med. Herregud. Vad de har för fritidsintressen. Ja. Det är lätt att ta reda på. Mm. Hur mycket de tjänar. Och jag gör en okulärbesiktning av rummet. Gör ni det? Nej. Men kollar ni inte skrivbordet hur det ser ut? Står det några familjefoton? Finns det barnteckningar? Mm. Är det några tacktal på väggen? Eller diplom? Det vill man ha. Sånt gillar. Ja, och sen kollar man också hur de är klädda. Jag vill ha vit rock. Det är bara doktor Mikael som har fortfarande. Ja. De flesta har ju lite plojiga kläder med blommor. Nej. Jag vill ha vit rock, Birkenstock och strumpor. Så ska det se ut. Strumporna är viktiga. Ja, för mig är de det. Träskor kanske. Vad sa du? Och träskor kanske. Ja, ja, men man får inte hasa då. Liksom. Då ska man gå bra. Klappa. Ja, liksom. Ja. Okay. Jag vill inte att de luktar rök. Jag hade en spansk läkare som kom in. Han hade stått och rökt i åtminstone 15 minuter. Det liksom var som ett moln omkring honom. Det tycker inte jag är bra. Det gillar jag. Jag gillar det. Men jag vill inte att läkaren ska se för hälsosam ut och vältränad och äppelkindig. Jag vill att det ska vara en läkare som har levt, som förstår mig. Kanske inte lever så länge dock. Nej, men hinner ta hand om mig. Okay. Ja, men jag förstår vad du menar, Katrin. Ja, men det är man kan få lite ångest. Att, så här, man blir sjuk bara man liksom står bredvid en sån jättefrisk människa. Ja, jag har gärna George Clooney som läkare. Alltså. Ja, det har alla. Jag med. Men då undrar man ju, vad vet läkaren om mig då när jag kommer in? Ja, det är tyvärr ganska lite. Jo. Det är så. Det är därför det är alltid du måste dra hela din historik. Ja, precis. Det är en ny som man aldrig har träffat förut. Och så börjar man att fråga, är det okej att jag tittar i din journal? Ja, det hade jag nästan förutsatt att man redan hade gjort. Problemet är att det står ju aldrig något i journalen som de verkligen behöver veta. Om man säger till exempel, ja som du ser har jag haft problem med ryggen många år. Du, det kan inte jag se här i din journal. Tyvärr, jag kommer inte åt den informationen. Ja, men det måste ju stå någonting om diskbråket 2018. Nej du, det där får du nog ta från början för jag kan inte se det heller.
Nej, okej. Okay. Det råder alltså någon slags sekretess mellan de här olika avdelningarna inom sjukvården. Och det har inte jag bett om. Jag vill ha öppenhet. De ska veta allt om mig. Jag tycker inte om det här. Nej, jag förstår. Integritet och sådär. Ja, nej, det är överskattat. Det är det värsta du vet. Sen när man kommer in till läkaren så är det ju då väldigt beroende på vad är det för typ av läkare, eller hur? Mm. Det finns ju massor med typer. Vi nämnde ju några förra gången, men vi har många fler exempel. Vi har till exempel handledartypen. De säger så här: är det okej om mina elever kommer in och tittar på när jag undersöker dig? De kanske kan få känna lite. Nej, jag vill inte bli känd på om någon som har varit läkare i 1,5 minut. Nej. Och sen finns det den gränslösa typen som jag har stött på tyvärr flera gånger. Jag vill inte säga vad det är för sammanhang, men det är en stol i alla fall. Man sitter i och på riktigt lutat sig mot låret och tittat fram och sagt: är det häxans uttänd? Nej, inte just nu faktiskt. Nej, så får man inte göra. Nej, men det har hänt. Ni vet inte vad det blir av detta. Nej. Men när jag födde barn, då frågade de mig, kan det få komma in några fler och titta på här? Nej. Jo, det här, och då var jag så borta av lustgasen, så jag vet inte vad jag sa. Nej, men, så det var för folk. Det var min man som bara sa, hallå, det är okej. Jag kunde ju för sig inte ha brytt mig mindre, men det hände då. Okay. Vad ett lämpligt tillfälle. Ja. Det låter som ett bra minne. Ja, verkligen. Otroligt fint. Sen har vi de här som sitter och antecknar samtidigt som de pratar med en. Men de är inte så duktiga på att skriva på. De sitter med den här pekfingervalsen och så. De hör inte riktigt vad man säger. Vänta, vad sa du? Har du varit sjuk i 4 veckor? Nej, jag sa 4 dagar. 4 veckor skriver de i alla fall. Där, ja. För de lyssnar ju inte på. Nej. De tar inte in ens information. När ska de läsa de där anteckningarna, undrar man. När man har gått därifrån. Sen har vi de här som vill få en liksom avspänd, som själva sitter som tonåringar och hänger. Liksom. Tjena, hur är det här? Så där vill man inte heller. Det är inget fritids man går till. Jag vill ha stringens, respekt och vördnad. Är det för mycket begärt? Kanske. Jag har hört talas om läkare som sitter och äter samtidigt. Nej. Jo. Ja, det säger ju något om arbetsmiljön. Ja, nej. Ja, så går det inte. Här skulle ni aldrig äta på jobbet. Nej. Vi får ju äta här borta. Ja, det gör vi. Det tror jag det han syftar på. Att kan hända. Men efter besöket så tänker man, nu blir allt frid och fröjd. Ja. Nu kommer jag bli frisk. Mm. Då får man höra, du kan ju gå förbi på våning 3 och ta lite prover, så hör vi av oss. Ja, när då? Ja, när de är klara. Och när är det då? Svårt att säga faktiskt. Det, så man slutar i ett ingenting bara. Och så då går man där hemma och väntar på det där samtalet, det som kan komma lite när som helst. Och missar man det här samtalet, då är det kört. Alltså, sjukvården ringer inte tillbaka och man kan inte ringa tillbaka till sjukvården. Mm. Alltså få tag på en läkare som har ringt upp en, det är lika svårt som att få tag på statsministern. Det är lättare att få tag på statsministern. Absolut. Ett annat ord man kan få med sig som är lika diffus som vi hör av oss och kanske sen, det var förmodligen bara ett virus. Alltså virus är motsvarigheten till SJ:s signalfel. Det saknar prognos. Det är bara ett virus. Det kan vara vad som helst. Ja. Så man får undra, runt där. Ja, exakt. Och man ändå undrar, man är lite orolig. Vad ska jag göra då? Ja, blir det värre får du höra av dig. Hör av sig vart till att börja med. Och vad är värre? Ja, vad är värre? Är det 1 centimeter? 7 centimeter? 14 centimeter? Alltså, man har ingen aning. Nej, det är hemskt. Men vi vill ju skicka med våra tips. Det är det viktigaste av allt. Ja. Det är därför vi är här. Vi ska hantera detta. Liksom. Ja. Och då har vi tips. Och det första tipset, det är överdrivsymptomen. Okay. Alltså man får ingen medalj för att man är tapper inom vården, det kan vi säga. Eller hur? Ja, och det låter kanske lite drastiskt, men tvåan är också så här, skämta inte. Skämta inte när du pratar med sjukvården. Jag vet att du har försökt. Jag har tics. Nej, men när jag blir nervös så skojar jag hela tiden. Och då tittar de på mig, vad gör du här? Men det är kanske därför de kikar fram där vid ditt lår. Och då... är det verkligen du? Nej, men problemet är att när man skämtar med då uppfattas man ju som frisk. Ja. Och jag är inte frisk. Nej, vi vet. Vi är alla eniga om det. Ja, absolut. Ja. Ett annat tips är att man kan ju få på kallelsen, använd gärna inte parfym. Mm. Jag vill ta det längre. Sminka er inte.
Tvätta inte håret. Ta på er det slitnaste ni har. Säg ingenting innan ni går till doktorn, så man har sån här morgonröst. Som för man att förstärka då punkt förstärka ett. Hur man ser. Ja. Precis. Mm. Okay. Mm. Så är det. Ser det risigt? Ja. Ja. Mm. Ja, det där har jag provat många gånger. Och det funkar. Ja, ja, ja. Man får jättebra vård när man ser riktigt risigt. Jag vet. Sen har jag två ledord. Och det här tycker jag att alla ska anteckna där hemma. Ja. Passa på. Ja. Passa på. Mm. Okay. Man ska skriva en lång lista på allt man har problem med. Man söker ju för ett ärende, men man kan passa på att nämna några andra problem man har. Man vet aldrig, om man har lite tid över så kommer säkert att svara på det också. För det är ju väldigt liten chans att få en läkartid, så att det är lika bra att passa på när man väl säger. Ja. Men du brukar ha några på lut alltså? Några ja, jag har ju alltid en grundlista på 10 åkommor som jag bär på. Ja. Och de kan jag slänga in, så att säga. Ja. Och går det lite för fort med det här som jag kom för, så kan jag alltid fylla ut. Fylla på. Ja, det är bra. Men som sagt, du har ju verkligen svarat på frågan varför man aldrig blir insläppt i tid. Ja. Men det är väl också så att läkare ofta frågar om det var något, finns det någonting mer? Nej, säg din läkare det. Vad har du för läkare? Vad har du för läkare? Nej, jag vågar inte. Jag var där sist, nu räcker det. Jaha, jag har ju bara börjat. Jag har ett tips till. Välj en vårdcentral nära dig. Ring inte. Gå dit. Och bara sätt dig. Kedja fast dig. Bara sitt där tills du får hjälp. De kommer inte lyfta ut dig. Nej. Det är inte så att man sitter på en motorväg och att trafiken måste fram. Nej. Limma fast dig. Ja. Sen, det här är nästan det viktigaste av allt. Och det här är någonting som många har är väldigt släpphänta med. Mm. Håll koll på högkostnadsskyddet. Ja, frikort i vår ålder, det handlar inte om att få ligga med någon i fantasin. Nej, det är något helt annat. Och som hypokondriker då brukar jag säga, ett år utan frikort, det är ett misslyckat år. Ja, och vi har ett sista gyllene tips som vi fick svar på när vi var här sist faktiskt, av en slump från en annan gäst. Mm. Om man inte får en läkartid på riktigt, gå till apoteket. Apotekare har nästan lika lång utbildning som läkare. De har 4 års utbildning. Bara pumpa dem. Alltså, ställa i där, öppna munnen. Dra ner brallorna. De finns ju överallt. Det är bara att ta en sån här lapp eller en sån här nummerlapp. Ja. Så får man prata med en apotekare. Ja. De kan jättemycket. Är det bra att förbereda sig då innan man går till läkaren? Kanske att man har förslag på diagnoser? Det är ju skräcken för många läkare. Jag är ju läkare. Låtsasläkare. Ja, låtsasläkare. Google-läkare. Ja, nej, men sådana som har googlat allt. Jag tror att det kan vara och jag tror att jag borde få. Och liksom, det måste ju vara det värsta man kan vara med om. Nej, men jag litar på sjukvården. Jag vill att de ska säga vad det är för fel på mig. Inte att jag själv ska göra det. Känns som om det är ett spel. Vad är det för fel på mig då? Och om ni vill så kan de ju höra av sig till oss. För vi är ju proffshypokondriker. Så vi kan ju allt. Och ni är proffsgnällare också. Ja, och våra tittare har väldigt många roliga historier som de skickar in till oss. Också, ja, det gör de. De läser vi med stor glädje. Vad roligt. Tack berätta för det. Om allt ni har varit med om inom sjukvården. Vi läser. Ni läser alltihopa. Och så vill ni väl också ha lite mer liksom, ämnen, ja visst. För det finns väl inga ämnen ni inte kan gnälla om? Vi kan gnälla om allt. Du, det vågar jag skriva under på. gnallspikarna@tv4.se. Mm. Ja. 1 december är vi tillbaka. Ja. Då har vi något nytt att gnälla. Surare än någonsin. Du, det kan jag tänka mig. Till dess så får ni väl helt enkelt vara rädda om er. Ja, ni med. Krya på er. Vi ses, ja. Det ska vi göra. Tack så mycket, Johan och Katrin.